Det är den här igen. Den hette något annat där. Vad fan är det här för någonting då? Make me go viral. Den här låten heter egentligen det här. Jag har letat efter den här. Sen den dök upp någonstans. Det var största delen av min tid går till. Det är att leta källor för andra som lägger ut klipp som de inte talar om vad låtarna heter. Nej. Så jävla störigt. Kan de inte bara, kan folk, tiktokare, youtubare, facebookare, lägga upp källan till vad de hittar? Nej, jag bara lägga upp det här klippet. Jag säger inte vad det är för någonting. Här börjar källan. Det börjar med den här videon. Så. Så blir den ännu bättre. Ha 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 ha!